Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Och idag så öppnar vi L'Oréals adventskalender. Och jag är så taggad på den här. Den har varit jättebra tidigare år. Och jag hoppas att de har gjort lite välbehövliga uppdateringar. Och hur som helst, nej men jag är bara så taggad. Jag har fått en sån här utav L'Oréal, men jag har också köpt en själv som en utav er kommer vinna. För att den här har varit så bra. Framförallt förra året så var den kanon, så jag har mycket höga förhoppningar om att den här är minst lika bra i år. Den är väldigt, väldigt gullig i år. Den har en liten tejpbit här. Jag vet inte om jag har en liten, ett litet verktyg. Om jag sträcker mig lite längre bort på bordet så ska vi se om jag kan bryta upp den här lilla kalendern. Men oavsett i alla fall så länkar jag den här, den går att köpa nu. Jag länkar den nere i min beskrivning givetvis. Och också alla regler hur ni vinner den, eller hur ni kan vinna den. Det är en till tejpigt jävel. Ingen som ska komma in i den här inte. Not today, Satan. Så här då, en till, tre. Så här ser den ut. Åh, är den inte jättegullig eller? I'm excited, den här brukar vara riktigt bra för sminkälskaren. Det brukar vara en rolig mix av produkter. Och det är få kalendrar på marknaden som har så här mycket smink som den har haft tidigare år. Så jag är väldigt, väldigt taggad på det. Det hoppas jag att ni också är. Som sagt, det finns att köpa, tävla gärna i kommentarsfältet. Och sen så kör vi igång. Första luckan som vi ska ha är nummer ett och den är här. Jag kanske ska använda den här lilla spaten, den är från Rituals adventskalender för övrigt. Men det är mitt nya verktyg nu. Jag har fortfarande inte plockat upp någon pincett här uppe. Herregud. Okej, den här får nog ligga ner. Den här kommer aldrig att gå. Jesus. De väljer inte så stadiga kartonger. Alltså det är väl i och för sig bra, för det betyder kanske att det är mindre papper och så. Men ja, det är svårare det. Lucka nummer ett till L'Oréals adventskalender 2023. Vi har en, vad är det? Ah, en mini Lash Paradise. Lash Paradise är en av deras absolut bästsäljande mascara. Den har den här färgen, vet, så har lite svart på sig. Otroligt poppis, och det här är då den lilla. Och det är ändå 5 ml. Så det är inte jättelite i den här. Det är vad en del märken, framförallt lite dyrare märken, har, alltså det är så lite produkt liksom i en fullstorlek. Så that's nice. Som sagt, den här kalendern är, jag tror, lite dyrare än tidigare år. Den kostar 1300 nu tror jag. Eller strax över 1300, och det är ganska mycket pengar. Så att jag hoppas att det är mycket. Den här kommer aldrig kunna stå upp, jag är ledsen. Jag brukar gilla att ha den uppstående, men jag kommer bara riva ut allting och så kommer jag bli arg. Och sen så är det ingen som tycker att det är kul att titta på mig när jag är arg. Lucka nummer två. Där har vi någonting med papper. Ögonskugga gissar jag att det är. Nu ska vi se. Det är det, eller? Ah, det är det verkligen. Det är deras Oil Eyeshadow, som är deras singelskuggor, som är superpigmenterade och, vad ska man säga, lystriga. Alltså det här är satinformula, så den är inte direkt metallisk, men den är inte heller direkt matt, om man säger så. Och det här är färgen Commander. Det är en full storlek. Good for them. Ska vi se här. Lucka nummer, herrejädrar. Det här är så svårt att få upp. Penna av något slag. Infallible Gel Automatic Gel Eyeliner. De här släppte de i våras. Eller slutet av förra året tror jag. Eller om de rebrandade om dem. Jag har flera stycken färger ner som jag använt en hel del. Den här färgen har jag också faktiskt. Det här är den bruna. Och den är så, den heter bara Brown Denim 004. Och den är superhärlig, för den är så lätt att göra, ni vet. Sotade vingar med, som är så himla inne. Den är också jättefin i vattenlinjen om man vill ha den här lite, du vet, snygga, sexiga latte-looken typ. Very nice, also a full size. Jag måste stoppa tillbaka dem här, för den här kalendern kommer inte gå att stapla annars. Och då blir jag tokig när jag sen har 150 kalendrar här hemma. Vad var det för nummer då? 3. Det är bra. 4 då, det vill se. I fyran så har vi Infallible Brows Volumizing Eyebrow Mascara. Det är alltså en bryngelé. Har vi fått den i, nej det är clear, så det är en fullstorlek bryngelé med för att hålla upp ögonbrynen helt enkelt. Fullstorlek också. Jag vet inte om jag har testat de här Infallible Brows. De har ändrat förpackningarna lite på sånt här, så ibland så har jag testat dem, men jag känner inte igen förpackningarna. Och då blir det liksom inte att jag tror att jag testat dem, förstår ni? Men, roligt! 3 fullstorlekar, en halv mascara. I take it as a win.
5. Den ligger under nummer 3. Oj, oj. I lucka nummer 5 så är det en sheetmask. Och det är, oh, det är deras replumping mask. Så här ser den ut. Vi ska se här, ser ni någonting? Det gör ni inte. Zing, zing. Det här är alltså deras Hyaluronic Acid-serie, som ni säkert är bekanta med om ni någonsin har testat någon hudvård och så från L'Oreal. Den är faktiskt riktigt, riktigt nice. Framförallt för att vara riktigt så här. Alltså, jag använder ordet basic ofta och det är inte någonting negativt. Det är faktiskt snarare någonting positivt. Det här är i alla fall L'Oreal's The Replumping Mask. Och det är en väldigt basic serie som gör just det. Det är fukt, vi plumpar. Superhärlig, perfekt för nybörjare. Eller man bara vill ha någonting som bara funkar. Och de här maskerna är rätt bra, om jag får säga det själv. Ja. Yeah. 6. Okej, okay. Oj. I lucka nummer 6 har jag fått Mega Volume full size mascara. Och den här brukade vara en annan färg, eller? Har de ändrat alla färger på sina förpackningar? Jag vet att det är vanligt för företag att göra så. Jag tycker inte L'Oreal brukar ändra så mycket, men de har ju också 500 uppsättningar. Det är så här. Lash Paradise D, Lash Paradise D, Mega Volume D. Alltså det är, alltså de heter inte bara oftast så här, utan de har ofta. Jag blir så torr i käften, behöver lite Trocadero och framförallt lite socker. Men i alla fall, alla deras produkter heter så mycket mer än bara liksom, de heter samma fast olika, förstår ni? Fullstorlek mascara i alla fall. Jag är inte den som klagar. Mascara är en av mina favoritsaker att få fullstorlek, för att de flesta av oss kommer ändå gå igenom. Pretty Many mascaras. 7. Fullstorlek lipstick. Och det är min favoritformula i läppstift ifrån L'Oreal. Det är deras Glow Paradise. Nej, det är inte det. Det är Colorish. Jo, Glow Paradise. Gud, jag var orolig. Jag trodde det var Colorish. Men det här är Glow Paradise. Jag har inte den här färgen sedan tidigare. Men det här är alltså deras. Den här ska jag behålla 100%. Det här är alltså deras läppstiftsformula. Som är lågpigmenterade och glossig. Och jag har så många av de här, de är så bra. De är så så bra. Jag har inte den här färgen dock, 193. Ganska rosa poppig färg. Full storlek. Du vet, vi gillar det. Gillar mygg er eller? Fuck vad jag är myggäten. Herregud. Var det där 8? Nej, det var 7 va? Här är 8. I lucka nummer 8 så har vi. Fullstorlek plus skeptisk dock. Det här är deras Magic CC. Det är en anti, det är inte en täckande produkt per se. Alltså det är inte en täckande produkt som en BB eller CC cream eller foundation. Utan den är grön. Den är grön. Som ska kunna neutralisera. Det var det här jag trodde. Neutralisera. Rödheter på huden. Men den blir lite orange. Speciellt på mig som är så ljus. Så jag är lite skeptisk att skicka med en sån här typ av produkt i en adventskalender. Dock så är det inte tänkt att du ska använda den här själv. Så kanske kan det funka. Jag vet inte riktigt. Fullstorlek i alla fall. Har du problem med rodnad så kommer du säkerligen att tycka om den. På mig blir den bara tyvärr lite för orange. För att jag är, har alldeles för ljus hudton liksom. Lucka nummer 9 har vi en penna, tror jag. Ja, vi har en full storlek. There's a lot of full sizes. Det här kommer bli en höjdare för sminkälskaren. Det här är L'Oreal's Color Rich Lip Liner i färgen Organza. Det ser ut som en väldigt brun och härlig nyans. Den här tror jag att jag kommer tycka om. It's a stay for me. Den här kommer definitivt få vara kvar hos mig. Full storlek läpppenna i Organza. 10. Vi har någonting med papper. Det är ett blush. Det är deras Glow Paradise blush eller bronzer. Jag bara säger det för jag känner igen förpackningen. Vi har blush, ja så heter de. Blush of Paradise. I Melon Dollar Baby. Oh my god, det är roligaste sätt. Alltså Melon istället för Million. Oh my god, fullstorlek också rouge. Väldigt fin färg, om den här är pigmenterad nog. Vet du vad den ser ut som? Den ser ut som Nars Orgasm. Men om den här bara är pigmenterad nog, då kommer den här funka på otroligt många hudtoner. Inte alls arg över det. Mycket bättre än 8 år fick vi bronzer, tror jag. I don't like that.
Blush, I like. Det kliar där vid mitt öra. Så jag får så mycket frågor igen. Bam. Varför kliar du i näsan? Varför kliar du i örat? Man bara, därför att det kliar. Varför brukar du klia dig? Herregud. Lucka nummer 11. Oh, jag har den full storlek. Nu börjar det dra igång här. Deras Tatouage Signature Superliner. Det här är alltså en flytande eyeliner i pennform. I full storlek. Och love that for us. Nu börjar den här kalendern verkligen picka upp. Snälla fortsätt så här. Då kommer det här bli en 10 av 10 kalender känner jag. Full storlek flytande liner. Älskar. 12. Läppstift, full storlek, woho, är det röd tror ni? Midsommar blowout, blubblu, ja förlåt. Det här är Color Rich i organza, samma färg som läpppennan. Det kan ju inte vara av en slump eller? Oh. Klisterlappar på läppstift är min nemesis. Oj, sätter jag den här så kommer jag störa mig på hela videon. Oj, vad fin färg. Oj, oj, oj. Läppstiftet här från L'Oreal är dödlig. Ni vet ju att L'Oreal äger stor marknadsandel på otroligt många märken. Och det betyder att de kan ju ta samma fabriker och göra lika bra produkter. Och jag kan säga det att det märks att systerbolaget till L'Oreal är några av världens bästa läppstiftsmakers. För L'Oreal gör grymma läppstift. Oui, oui. 13. Det är något stort tror jag. Det är något tungt. Ah, oh, shampoo. Is it shampoo? Oh, it is. Undrar om vi kommer få... Kanske då, kanske på 18. 18 är min... om 18 är balsamet så kommer jag bli glad. Det här är Elvetals Color Viv. Color Protecting Shampoo. Och jag vet inte vad ni är uppvuxna i. För hushåll. Men jag är uppvuxen i, det här är lyx. Och det är verkligen det. L'Oreal får alldeles för mycket, du vet så här. Ja, det är bara skräp i deras hårvårdsprodukter. Alltså jag tycker inte det. Jag gör verkligen inte det. De har flera serier som jag tycker jättemycket om. Och nu har inte jag använt de här på väldigt, väldigt länge. Men alltså I'm not angry about it, ärligt talat. Hoppas balsamet kommer här i 18. Då blir jag, då, ja, kanske jag till och med ska testa dem faktiskt. Jag vet att jag testar så mycket, men här är nog en ögonskugga till. Men... ja, kul med någonting mer liksom i, oj då, jag satte mig fel. Kul med någonting mer i kalendrarna än bara smink, även om vi gillar smink. Nej, det är till blush och det är deras Le Blush. Och det här är i färgen Rose Santal. Lite, de här är lite mjukare än Blush of Paradise tycker jag. De är också lite så här, de är mineralbaserade om inte jag missminner mig. Very lovely, jag har faktiskt Le Blush. Jag vet inte om jag har den färgen, men I do have it, I do have one. 15, now we have eye matches, eye patches menar jag, eye matches. Här kan jag säga direkt att jag hade gärna sett typ som vi har fått i de andra kalendrarna, 2-3 stycken. Jag tycker att det här är på gränsen till lite snålt. Det är ändå som sagt en ganska dyr kalender, även om vi har fått 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, okej. Vi har fått 10, vi har fått 11 fullstorlekar, så jag kanske ska hålla käften. Om jag ska vara ärlig förresten. Jättefin, den här är också jättebra. De här fick jag testa första gången när jag var med L'Oreal, eller jag var egentligen med... L'Oreal liksom, ja L'Oreal var ju med i Paris, men jag var liksom med huvud L'Oreal som äger resten av företagen på en liten grej i Köpenhamn. Och det var jättekul och då fick jag testa de här. De var jättebra. Oj oj. Nu ska vi se. 16. Summer blowout. Vad har vi här då? Le Col Naturel by Paradise. De har kört hårt på sitt Paradise-koncept eller? Jag måste säga. Där har jag en svart kajalpenna i, den heter Midnight Black. Jag måste säga att jag tycker faktiskt väldigt mycket om väldigt mycket från L'Oreal. Men det är ett märke som jag glömmer bort väldigt mycket. Just för att... där kom dagens gäsp. Herregud, jag jobbar för mycket hörni. Ni får kalendra på rullande band. Men det är ett märke som har så himla stort sortiment att jag glömmer bort en del underlines och så. Men en svart kajalpenna i halvstorlek. Helt ok utfyllnad. I 17 så har vi ett fullstorlek lipglas och de här lipglasen är jättetrevliga. Jag vet inte vad de heter men det kan vara från Paradise-serien också. Jag ville veta vad det var för färg. Det är i alla fall ett plumpande glas som inte jag missminner mig. Jo, där står det. Soar.
Alltså S-O-A-R är färgen. Och jag tror att de här, jag är ganska säker på att de här också är plumpande. Och de är jättetrevliga. Skitsnygga förpackningar tycker jag. Superfina färger. Det bästa med L'Oreal är ju att de har bra produkter som också går att köpa, ni vet, på ICA, Maxi, Kicks. Alltså vart du än vill liksom. Jag har givetvis länkat kalendern här redan för. Där finns ju L'Oreal att köpa som ett märke givetvis också. Men jag menar mest att det är nice tycker jag. Ibland kan man vara i en pinch, bara shit, jag glömde hela min sminkväska. Eller vi ska på någonting, jag glömde alla mina läppprodukter. Då tycker jag det känns bra att veta att ett märke som L'Oreal finns överallt. I alla städer, i allting. För att kunna hitta det liksom. Nu ska vi se de 18 e-balsamet. Det är det nog. Det är det. Ja. Även om jag gärna hade sett dem i samma. Ni vet att jag gillar det. Om ni envisas med shampoo och balsam, lägg dem i samma. Men det här gör mig faktiskt glad. Måste jag säga. Superkul med shampoo och balsamet. Så att man faktiskt kan testa dem. Hitta nummer 20. Fullstyrlek mascara. Och det är deras Telescopic Lift. Den här älskar jag. Alltså älskar. Jag har gått igenom flera stycken. Det är deras senaste i Telescopic linen. Och den är svinbra. Även här en fullstyrlek mascara. Och även om mascarorna inte är jättedyra, så kostar de typ så här numera typ över 200 spänn eller? Gör de inte det? Så att det är ju tacksamt att bulka upp lite här. Skit. Den här är så bra. Så bra. 21, vi har 4 luckor kvar ändå. Vi har 5, nej, jag hoppade över 19. Hehe, I'm sorry. Jag hoppade över 19 till 20. I 19 så är det en mini av deras Prime Lab Pore Minimizer. Jag har inte, jag har testat den här, jag har känt på den på handen och så. Men jag har inte direkt något problem med porer eftersom jag är så himla torr. Och det här är deras Pore Minimizer, så jag kan inte säga riktigt någonting om den. Men 21 hoppar vi till då. Och i 21 så har vi någonting mer i papper i det här ögonskugga då. Jag tycker att vi borde ha fått någon mer ögonskugga i det här laget. Och det är det nog. Det är det. Åh, den här är så fin. Den här har jag där nere. Det här är foil-varianten utav den ögonskugga vi fick förut. Alltså som är mycket mer skimrig eller metalliska. Och vi har fått den i färgen extra. Och den här är jättefin. Även som highlighter kan jag säga. Den är dock lite glittrig som highlighter, så de måste gilla det. Men den är jättefin verkligen. 22. Något mer i papper. Åh nej, snälla, ingen bronzer. Snälla, inte bronzer. Vad som helst, inte bronzer. Nej, highlighter, mycket bättre. Highlighter går ändå liksom att det här är Light from Paradise. Och det är i Iconic Glow. Den här är också superfin. Fullstorlek. I love it. Jag vill säga förut att Glow Paradise bronzen är fin. Jag vill bara inte ha den i en kalender. Lucka nummer 23 och den näst sista luckan i adventskalendern för i år. Oj! Oj, oj, oj! Det såg inte jag ändå. Det här är L'Oreal Paris, deras Clinical Proven Lash Serum. Och det är också en fullstorlek. Så det är ett fransserum i en sån här liten som man kan bara måla på. Och det är en fullstorlek. Jag vet inte hur den kostar, men det är fan. It's very good, måste jag säga. Och nu ska vi då ta reda på hela i vit förutom 24. Vad tror ni att vi får här i? Det är, jag tror att det kunde ha varit en fullstorlek kräm. Åh nej, det är bronsen. No! Ni var så nära L'Oreal. Vi har fått den i alla fall i back to bronze. Som är en liten kallare, lite mörkare ton. Men why? We were so close. Är du min hudton eller kanske lite mörkare, så kommer du ju verkligen att uppskatta de här. För det första för att de är i fullstorlek. Men varför? Det var ju så nära. Det var inga concealers, det var inga foundations, det var inga, förstår ni, andra färgade produkter som är typiskt så. Och så kommer en brons på sista. No! Men jag kan typ förlåta det lite. Det är inte det sämsta man kan ha i en kalender, men det är inte heller det bästa. Och med det sagt så säger jag att majoriteten av de här produkterna är fullstorlek. Om du är typen som verkligen vill ha smink i din kalender, då är det här kalendern för dig. Jag tror inte vi har öppnat någon kalender hittills i år, kanske med undantag för Essence.
där vi får så här mycket smink och så här mycket smink i full storlek. Älskar läppprodukterna, älskar mascaran, älskar lipglosset. De hudvårdsprodukterna vi fått med är superbra. Full storlek eyeliner, nej men alltså jag är nöjd. Det här är en riktigt bra kalender måste jag säga. Och här tycker jag verkligen att L'Oréal har gjort ett fint jobb med en fin liten kalender. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att tävla om min egen som sagt. Jag har ju fått en utav L'Oréal och jag har också köpt en själv till er då, som ni ska få chansen att vinna. Och det hoppas jag verkligen att någon utav er gör, eller det är klart att ni gör det för att jag tävlar ut den. Men jag hoppas att någon som verkligen vill vinna den vinner. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi förhoppningsvis i min nästa video.